Ska de moderniseras. Sen när de eller få in i dörren i alla fall. Hissen ser lite snett så här. Det har alltid gjort. Botten.
hade vi åkt ner på en gång så att få stanna på sexan och tagit emot gubben där. Där det filmen blev förstörd. Så där stannade han kvar på sjuan. So, that's it.